försökt med allt. Varför är det så svårt? Vadå? Sluta röka. Ja, men nikotin är ju en av de mest beroendeframkallande drogerna som finns. Ja, men man tror att rökvanan är bruten och det värsta är över. Ja, man slappnar av och vill unna sig något gott. Och pang, då slår nikotinsuget till. Precis så svårt kan det vara. Trappa ner nikotinet först. Sluta röka sen. Men då ska jag fortsätta röka för att sluta så här? Japp. Det låter ju galet, men det funkar. Hur då? Nikoblock. Vadå? Jo, lyssna nu. Nikoblock är en ny metod som hjälper dig sluta röka genom att du först trappar ner nikotinberoendet i din egen takt. Innan rökstoppet alltså. Så att du har kontrollen, inte nikotinet. Nikoblock droppas enkelt på filtret och blockerar upp till 99% av nikotinet och tjäran. Och när du är nikotinfri så behöver du inte cigaretterna lika mycket. Då blir det lättare att sluta röka för gott. Allt finns på hemsidan nikoblock.se. Äntligen! Nikoblocks metod är verkligen annorlunda. Först trappar man ner på nikotinet och sen slutar man röka. Men det funkar ju! Nikoblock blockerar nikotinet, besegrar begäret.